Det var en svår sits på många måter. Vi visste att det, många spelare hade redan lämnat oss. Då. Och vi tappade ut. Ricardinho var tidig borte. Marcus Salst är tidig borte. Två lugna killar som betyder mycket för omklädningsrummet vårt. Alltså erfarna killar, lugn och ro. Det var höga förväntningar eftersom vi hade gjort så bra förra året. Sen var det mycket frågetecken också på grund av alla nya och alla som hade försvunnit. Många bra spelare som var väldigt duktiga för oss och viktiga för oss som hade försvunnit. Så att det var en liten blandad känsla bland supportrar men även för oss som var kvar här. Vad är det för typ av kvalitet? Kommer det funka lika bra som vi gjorde förra året? Man fick ju lite paralleller till 2014 och tyckte också det rullade på i början. Liksom. Vi såg urstarka ut från början och kändes liksom sådär, det här kommer vi ta. Det är väl Göteborg som jag tänker på som är en otroligt skickligt taktiskt utförd match av oss skulle jag vilja säga. Åge lägger upp en taktik som alla köper och tycker att vi utför den på ett exemplariskt sätt där vi låser dem på en sida och sen så fastnar deras spel där. Och så är det bra gjort av Rosenberg som kommer förbi. Marcus Rosenberg in med bollen. Spel till Jotun. Jotun. Den passningen är riktigt bra till Wolf Ekrem. Det är nästan 3 meter som han tar och löper ifrån sina bevakningar. Jotun. Oh, la, la! Oj, oj!